Jag filmar, men det är för att jag intervjuar dig bara. Oh, ja. Det kommer ja. Inte upp någon film. Okay. Men du, hur kommer det sig att du är här och springer? Ja, så det, nej, jag har hört genom tränaren min som ramlat. Jag har hört lite om detta löpet, så jag syns det verkar lite intressant. Så har jag bara lyst att starta, starta med ett löp nu på vintern. Liksom, för det vilken, bara komma igång. Vilken typ av löpare är din specialitet? Jag har sprungit kanske mest lite sån flatelöp. 80 och 90, men nu har vi inte hållit på så väldigt länge då i vinter, det är 2015 när jag är lite uppfallad. Okay. Så jag syns ju det är lite käckt att pröva lite forskjelligt, men jag har inte sprungit så mycket terräng som detta då, så det var lite utfordrande. Så det är det svårt det. Tycker du när det blir tekniskt? Ja, jag har väldigt lite erfaring med sti och sånt, så det blir mycket flat. Men det är ju en del fjäll där jag kommer från, så det blir enten rätt upp eller rätt ner. Men här är det väldigt mycket teknisk sti och hopp över. Ja. Ja. Men det var käckt, det var det käckt att pröva lite av. Ja. Ska du springa 3 dagar? Ja, så ska jag springa... Vi ska springa den sprinttrippen idag. Ja. Mm. Jag hade egentligen mål om ultran, men jag har slet lite med ett knä så jag får vinna lite försiktigt. Ja, ja, ja. Men vad är din målsättning? Är det att vinna det här då? Eller? Ja, det var check det. Men du var inte långt före den andra tjejen. Nej, så det är ju hade ni sprang ni ihop idag eller? Nej, jag tror du låg ett stycke bak och så tog du in på mig i slutet. Mm, okay. Då hörde jag att det var en damepust bak mig på sig. Okay. Så. Ja. Så då hon kom väl på de sista kilometrarna. Mm. Ja. Ja, men jag lycka till. Ja, lycka till imorgon och på söndag. Ja, tack. Okay, tack. Oh, no.